Hej! Idag blir det en spontan video. Det brukar komma upp saker i skallen på mig när jag är ute och går så här som jag gör nu. Och idag handlar det om tron på politiker. Det verkar som svenskarna har en väldigt stark tro på politik. Att politik kan förändra någonting. Och det senaste är ju nu det här pandemilagstiftningen. Och det tror man då att regeringen ska ändra sig. Genom att folk skickar in mejl till regeringskansliet och mejlbombar dem. Och då skulle folket, eller regeringen helt plötsligt, falla till föga och lyssna på folket. Hur naiv får man vara, säger jag bara. Jag insåg 2014 att det här landet styrs inte av, på ett demokratiskt sätt. Utan det här landet Sverige styrs av frimurarsällskap och hemliga sällskap. Precis som hela västvärlden. Det är ingen skillnad på Sverige och västvärlden. Jag ställde mig själv frågan då. Har alla politiker blivit galna samtidigt? Eller finns det någon annan agenda bakom det hela? Men jag kom fram till efter att ha grävt lite grann i det hela. Att det finns en agenda. Och den heter FN Agenda 2030. Och det är en agenda som regeringen Löfven har sagt sig Sverige ska vara världsledande på. Målen för Sveriges deltagande i Agenda 2030 finns på regeringskansliets hemsida. Det är bara att läsa. Och det här är den mest satanistiska agenda som vi någon gång har haft i mänsklighetens historia. Det går ut på att förslava och utplåna större delen av mänskligheten. Fast allting är maskerat i fina lulliga ord med fina mål. Men det är precis som Peter Krabbe skrev i sin första analys han gjorde 2015. En folkmordsagenda. Och det är det vi ser nu. Så snälla Svensson. När ska du vakna? När ska du förstå att det som sker nu är politiskt styrt? Allt ifrån allt som sker nu. Jag säger inga ord, men allting är politiskt manipulerat fram. Av de hemliga sällskapen med frimurarna i första fram. De här sällskapen är demonkontrollerade. De tillhör Satan och de människor som ansluter sig till frimureriet, de blir efter en viss grad, tror det är nummer 13. Då får de reda på vem de tjänar. Och då är det inget, då är det helt klart för dem över ända upp till grad 33, att det är Satan de tjänar. Och det är från Satan de får sina belöningar. Nämligen framgång i världen. Att de säljer sin själ och dömer sig själva till helvetet, det bryr de sig inte om. För de lever bara här och nu. Så ni kan hålla på och skicka hur många brev ni vill. Ni kan gå och rösta varje valår på någon politiker. Och allt ni gör det är att ni betalar den här personens landsförrädarens lön i 4 år till för att förstöra ert land och arbeta för att utplåna dig. Det är så korrumperat det politiska systemet är. Inte bara i Sverige utan hela västvärlden. Det styrs av satanister och när man inser det. Då vill man ju naturligtvis kliva av. Och det var ju det jag gjorde. När jag sa till Herren Jesus Kristus att jag vill inte vara med om det här längre. Jag kliver av. Ja, nu tillhör jag dig. Det var då jag fick frid inom mig. Innan hade jag bara levt med ångest, oro. Ja, mått skit helt enkelt. Detta är sanningen mina vänner. Och det kommer inte bli någon skillnad genom att skicka mejl till regeringskansliet. Tyvärr är det så. Jag vet inte om man ska göra istället. Jag tror det enda som hjälper är att be för riksdag och regering. För det är Satan som kontrollerar dem. Den klassiska sättet att göra revolution är ju att gå ut och bränna ner högkvarteret som de sitter i och kasta ut dem. Men jag tror inte det är det rätta sättet, därför att det är någonting som tjänar Satans syften det också. Det här är ett andligt krig och det måste föras på den andliga arenan.
Alltså är det bön som gäller. Bön för politikerna och bön för att de ska omvända sig från att tjäna Satan till att tjäna folket. Och det är faktiskt därför det politiska systemet har skapats av Gud. Det är för att det måste finnas någon som tar hand om lagstiftning, som tar hand om folkets bästa. Men genom korruptionen i The New World Order så har det blivit precis tvärtom. Det politiska systemet har blivit folkets värsta fiende. Och de gör allt för att utplåna folket och folkmörda 95% av jordens befolkning. Och nu har de hittat på det ultimata sättet att göra detta på. Jag tror ni förstår vad jag menar. Så sluta hoppas på politiker, min vän. Du kommer inte få någonting tillbaka. Det hjälper inte att stå på Mynttorget. Det hjälper inte att demonstrera. Ska man ha någon effekt, då ska man ha full force protection. Då ska man ha, som det var i Paris nyligen, tiotusentals, hundratusentals, jag vet inte vad det var. Jag såg en video. Människor som marscherar genom Paris och totalt proppar igen gatan. Inte 10-20 frusna människor som står på Mynttorget och med några plakat och blir omhändertagna av den totalitära statens polis. Polisen är nu totalitär, men de tjänar inte folket längre. De är sedan många år skolade i kulturmarxistiska nästet Södertörns högskola. De bra poliserna med demokratiska värderingar, de slutade, var tvungna att sluta. Och ersattes då av de här Södertörnpoliserna. Som mer än ofta är aktivister för kulturmarxistiska frågor än poliser. Jag lägger in ett blogginlägg i beskrivningsfältet så kan ni läsa om detta. Så hur ni än har er, hur ni än vänder er, så är staten er fiende. Och de som styr staten är ju då hemliga sällskap, frimurarsällskap. Och de styrs i sin tur av Satans demoner. Där har ni hierarkin på ondskan och det mörker som råder i världen just nu. Och den enda som kan förändra det här och ändra och ge hopp, det är vår frälsare Jesus Kristus. Det är bara han som har kraften att besegra den här ondskan. Eftersom det är ett andligt krig. Det är inte politiskt krig. Så sluta och hoppas på politiker. Varför rösta på dem? Varför engagera er i det här? Varför tror ni på detta? Skicka hur många mejl ni vill till regeringskansliet. De bryr sig inte. De skiter fullständigt i er. Ni ska utplånas, för det står i FN Agenda 2030 i deras hemliga annex. Inte det som flashas upp på regeringskansliets hemsida naturligtvis. Där är det jättefint och färggrant och fina mål som låter jättebra. Tyvärr, min vän, detta är den bistra sanningen. Och ju fortare du förstår detta, och ju fortare du förstår att du klarar inte igenom den här tiden som kommer nu, utan den heliga ande inom dig. Du dömer dig själv till att gå under av någon form av effekt av den här ångesten, oron som du kommer att utsättas för. Alkoholmissbruk, drogmissbruk, sjukdom på grund av ångest, you name it. Och du kommer att gå direkt till helvetet. Eftersom du i din stolthet och ditt högmod vägrade ta emot Jesus Kristus när du kunde. Förse dig istället med den heliga ande. Du får det. Du bedöpt av den heliga ande gratis när du tar emot honom. Och då får du den här friden. Och då spelar det egentligen ingen roll vad den här världens härskare gör runt omkring dig. Du tillhör inte honom ändå. Du är bara här ett tag till. Och snart åker du härifrån och åker hem till honom. Det är hoppet. Det är vad jag tycker du ska göra. Det gjorde jag. Och jag ångrar inte en sekund, kan ta om för det. Idag bara skrattar jag åt politiken. Jag genomskådar ju dem. Eftersom jag ser på dem också med andliga ögon. Jag ser ju agendan som spelas ut framför. Jag ser på den här Annie Lööf. Hon har så många Jezebel-andar i sig. Så det här är nog den svenska politikens mest ondskefulla person, skulle jag tro. Och det är ju
Hon är kontrollerad av The Spirit of Jezebel, precis som Hillary Clinton var. Och hela Sverige är kontrollerat av The Spirit of Jezebel. Så är det. Det var min lilla spontanvideo för idag det. Ni får ta det för vad det är. Men jag vet att det jag säger stämmer. Jag ljuger inte för er, det vet jag. Jag tycker ni ska lyssna och jag tycker ni ska ta det ett funderare på vad det är ni håller på med. Tack ska ni ha.